mår jättebra idag, det är jag. För idag så testar jag ett helt, för mig, nytt sminkmärke. Alltså det är inte nytt, utan det är första gången som jag testar det. Alltså en first impression. Och det är BH Cosmetics från smink.net. Och jag måste spoila den här videon redan nu genom att berätta att det är så grymma paletter som jag testar. En ögonskuggspalett och en contouringpalett. Så billiga, 125 och 129 kronor på smink.net. Och så billiga, alltså. Okej, fortsätt titta bara, det ser himla bra! Paletten kommer i den här förpackningen, jättefin. Det står 60 Color BH Day and Night Eyeshadow Palette. Och sen när man tar ut paletten så ser den ut så här, jättefin. Bara svart och så står det text på baksidan. Den har både matta och skimriga färger, både ljusa och mörka, både neutrala och färgglada. Så det är jättesvårt att bestämma vad jag ska börja med att göra för tutorial. Men idag så tänkte jag att jag ska testa för första gången i mitt liv att göra, ni vet, med tejp. Alltså när man sätter tejp så här och sen så målar man och sen så drar man bort tejpen så att det är en perfekt linje. Och den enda tejpen jag har är sån här bred. Så det är vad jag ska försöka göra. Det som är svårt med mig är att jag har så här hooded eyes. Alltså ser ni att liksom skinnet här hänger över ögat så här, så att jag kan liksom inte göra vingade eyeliners. Alltså det är jättesvårt att göra på mig och det är tråkigt när jag har ögonskugga, för man ser inte så himla mycket av mitt ögonlock när jag är så här avslappnad. Sen är det speciellt på den här sidan. Ja, men så jag vet inte ifall det här kommer bli så himla bra. Det första som jag gör är att jag tar den här färgen ute på hörnet som bara är en varm brun och tar i hela globlinjen med en sån här stor pensel från Sigma. Det är från deras premium kit. Sen så tar jag den här guldiga färgen som är här på hela ögonlocket med en platt pensel. Sen så tar jag en lite mindre fluffig pensel och tar den här färgen där. Det är typ så här en bronsfärgad, den är också skimrig. Och den tar jag på typ så här yttre halvan utav ögat. Sen tar jag en brun matt skugga som är här uppe med samma pensel bara och typ gör det ännu lite mörkare här ute. Vet ni, jag vill ha lite varmare ton i min globlinje, så jag tror jag går in med typ lite av den här rosa och sen så kanske jag tar lite av den orange. Alltså blanda lite olika färger bara för att få upp liksom lite värme där i globlinjen. Sen kanske vi ska ljusa upp brynbenet lite grann. Och nu har jag typ inga rena penslar, så, men jag tror jag tar typ den här ljusa. Jag tar lite av de här två ljusa och kanske lite av den. Vet ni, jag tror att jag nöjer mig så här till att börja med. Så nu tar jag av den här tejpen och min finne. Nej, det gick bra. Nu så fixar jag min bas och concealer, sen kommer jag tillbaka. Basen är klar och jag tog också fast lösögonfransar. De håller på att torka nu, ifall ni ser massa lim så vet ni att det är därför. Nu så tänkte jag göra liksom ögonskuggan under ögonen. Och då så tar jag typ av samma färger som jag har använt på. Eller jag tror jag inte tar guld, utan jag tar typ lite utav den, lite utav den, lite utav den, lite utav den. Alltså jag blandar lite olika bruna under ögonen helt enkelt. Det här är en contour, en blush palett. Och jag tänkte att jag börjar med att bronsa ansiktet. Så då tar jag den här och jag... Wow, den här är extremt pigmenterad. Alltså om jag tar... Ni ser. Så att den här kommer jag behöva vara försiktig. Liksom lätt på handen med. Jag trodde inte att den här bruna färgen skulle vara rätt för mig, för att den ser så himla himla mörk ut. Men tack vare att den är så himla lätt att blanda ut så tycker jag att det ser bra ut. Sen så tar jag nog lite utav den här ljusa, den som drar lite mer åt det gula hållet. Och den tänkte jag att den använder jag lite för att highlighta precis här. Sen lite rouge kanske, vad tycker ni, rouge? Jag vill testa den här, den är lite mörkare. Oj, den här måste jag också vara försiktig med, det märker jag. Så, och så kanske lite läppstift på det här. Alltså, all right, ärligt, jag har hört många youtubers prata om BH Cosmetics. Alltså jag har inte trott på de andra youtubersna som jag har sett, men
nu vet jag själv, för att jag har mycket smink, jag har jättemycket ögonskuggspaletter. Och jag kan säga att den här paletten, Day and Night, alltså herregud vilka bra skuggor. Och speciellt för det priset, men även om man inte ens tänker till priset, så är det sjukt bra skuggor. De blandar ut så så fint och de är perfekt pigmenterade. Alltså jag har ingenting att klaga på när det kommer till den här paletten. Kanske att de är lite pudriga så att det lägger sig ganska mycket runt om, men annars hur bra som helst. Den här lilla paletten Day and Night kostar 125 kronor och liksom 60 skuggor för 125 kronor. Ja, jag kan inte ens räkna hur mycket det blir, men det blir lite per skugga. Och den här contouringpaletten, har aldrig testat en så bra budgetpalett. Alltså det är så enkel att använda, det går typ inte att ge fel känns det som. Och jag försöker att det låter som att jag överdriver, men jag är verkligen positivt överraskad. Alltså det blev ju så himla fint tycker jag. Ja, det var allt för mig. Kika in på smink.net ifall du vill kolla in mer från Beach Cosmetics, för de har alltså massor med olika ögonskuggspaletter. Okej, nu ska jag sluta prata. Vi ses imorgon igen. Puss och kram, hejdå!